Hallo, wo ist Jenny? Hey, Isbjörn. Hey. Hey. Hej hoppa. Hur mår du? Mår du bra? Adrian, vet du vi har börjat programmet? Ja, nej. Vad gör ni? Vi sätter på juldekorationer. Och varför vill hoppa gå? Är du stressad hoppa? Han är lite blyg. Just det, han var ju lite blyg. Men ja, det är spännande att ni pyntar lite. Men vill du be med oss hoppa? Sen kan du gå hoppa. Ja, sen kan du gå. Vi kan be och börja det här programmet och så ska vi prata lite om julen verkar det som eftersom de har börjat pynta. Ja. Vi hoppas att ni mår bra där hemma och att ni snart börjar med er pynt också. Det är kanske lite för tidigt men det är många som gillar jul. Men ska vi be? Ja. Allihopa? Vi kan be. Vi tackar dig Herre Jesus för den här dagen. Vi tackar dig för ditt underbara ord Herre. Vi tackar dig för alla barn som tittar på det här programmet där hemma. Och vi ber dig Herre att du ska bevara dem och bevara deras hjärta. Och att ditt ord ska stanna kvar i dem och att den ska verka i dem. I Jesu Kristi namn. Amen. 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 Och, men hoppa, varför går du? Varför stannar du inte här? Ja, just jag måste till kiosken. Okej, hoppa, okej. Hejdå. Hejdå, hoppa. Hejdå, hoppa. Men vilken kiosk? Jaha, jag har inte berättat. Apa och hans bröder, de har gjort en skjuts så att de ska samla pengar till julklappar. Till julklappar? Jaha, så Apa ska nu ta över kiosken? Ja, för Syrikat och Panda, de var trötta tror jag. Okej, ja. Men vi får fortsätta med det här programmet här. Och vi får välkomna in i lovsången, eller hur? Mm. Så varsågod för era syskon. Tack så mycket mina syskon. Och hej alla barn. Vad kul att få vara tillsammans här igen och lovprisa Herren. Vi har vår syster Diva här med oss. Vi ska sjunga en låt som heter Bara du Gud. Och om ni kan den så får ni jättegärna sjunga med där ni är. Så ska vi prisa Herren tillsammans. Amen. Du allsmäktig Gud, ingen är som du. Du fanns före allt och står evigt kvar. Jag står evigt kvar. Jag sätter mitt hopp till dig som är sanningen och kärleken. Ett hopp som bär genom allt. Bara du Gud, bara din nåd, bara din sanning sätter oss fria. I dig har vi hopp, i dig har vi liv, i dig har vi frälsning. Vi är förlåtna, bara du Gud. Bara din nåd, bara din sanning sätter oss fria. I dig har vi hopp, i dig har vi liv, i dig har vi frälsning. Vi är förlåtna nu i dig. Jag ser det så klart hur du räddat mig. Nåd ny varje dag sköljer över mig, sköljer över mig. Mitt hopp som bär genom allt, bara du bara din nåd, bara din sanning sätter oss fria. I dig har vi hopp, i dig har vi liv, i dig har vi frälsning. Vi är förlåtna, bara du Gud, bara din nåd, bara din sanning sätter oss fria.
I dig har vi hopp, i dig har vi liv, i dig har vi frälsning, vi är förlåtna nu i dig. I dig så är vi fria, genom ditt blod finns förlåtelse och all synd är utplånad. Fria. Genom ditt blod finns förlåtelse och all synd är utplånad genom den nåd du gav. En gång till. I dig så är vi fria. Genom ditt blod finns förlåtelse och all synd är utplånad genom den nåd du gav. Bara du Gud, bara din nåd, bara din sanning sätter oss fria. I dig har vi hopp, i dig har vi liv, i dig har vi frälsning, vi är förlåtna. Bara du Gud, bara din nåd, bara din sanning sätter oss fria. I dig har vi hopp, i dig har vi liv, i dig har vi frälsning, vi är förlåtna. Bara du Gud, bara din nåd, bara din sanning sätter oss fria. I dig har vi hopp, i dig har vi liv, i dig har vi frälsning, vi är förlåtna nu i dig. Amen. Tack så mycket. Gud välsigne er. Amen. Tack så mycket. Ännu en gång, det var jättebra. Ja. Eller hur, Isbjörn, älskar de där sångerna. Ja, vi med. Tack för att ni är här och tillber med oss, våra syskon. Och ni har redan börjat pynta nu. Har ni där hemma börjat pynta? Tycker ni om julen? Ja, Isbjörn, han älskar julen. Ja, jag ser. Det är hans favorittid. Ja, verkligen. Men för att man äter mycket. Ja, ja. Man äter. Man får jättemånga julklappar. Det är jättebra. Aha, så ni gillar maten och ni gillar julklappar? Ja. Många julklappar? Ja, jättemånga. Det är därför vi samlar pengar så att vi kan köpa julklappar. Jaha, det var därför Apa gick så där fort. Ja, han behövde gå till kiosken. Ja, men det är ju många som får väldigt många julklappar, men det finns personer som inte får julklappar. Och det finns människor som inte äter så mycket mat som vi äter under julen. Men vet ni vad? Nu när ni pyntar så är det viktigt också, och för er där hemma också, nu när julen kommer, att vi pratar om vad julen betyder egentligen. Och ni vet att vi har börjat prata om Jesus, eller hur? Ja. Och han är anledningen till att man firar jul. Men det är så att jul, den kommer från det här ordet jul på svenska betyder inte samma sak som det betyder som på latinska, som är ett annat språk. Och det betyder födelse.
Och under julen så firar man Jesu födelse. Men i Bibel, om ni söker i Bibel ordet jul, så kommer ni inte hitta det. För att den finns inte i Bibel. Men vi firar Jesu födelse. Men det betyder inte att Jesus föddes i december. Det betyder inte det. Utan det är bara ett datum som man har hittat på för att fira att Jesus föddes. Men vet ni varför det är så viktigt att Jesus föddes? Har ni någon aning? Har ni någon aning där hemma? När du sa det, då trodde jag att Gud fyllde år på juldagen. Tänk hur många presenter man fick då. Ja. Då var det jättemånga. Ja, eller hur? Men nej. Det är att vi firar julen för att Jesus föddes. Och varför är det viktigt att Jesus föddes? Det är för att han kom att ge oss frälsning. Och frälsning, det kanske är ett konstigt ord. Men det betyder att man blir räddad. Till exempel, om du håller på och ramlar och jag tar i din hand och hjälper dig för att du inte ska ramla. Då har jag räddat dig, jag har hjälpt dig. Och Jesus kommer och gör precis samma sak med oss. Han frälser oss. Och den här räddningen som vi får från Gud, det är någonting som Gud själv har hittat på. För att Gud själv har sänt sin son till den här världen. För att han ska leva och göra allt som vi inte kan. Och sen så ska vi prata om varför vi behöver bli frälsta. För att vi alla, du Isbjörn och Adrian, jag och ni där hemma, ni behöver bli frälsta. Och sen så kommer vi se varför. Men anledningen till att vi firar jul, det är Jesu födelse som betyder frälsning för hela världen. För alla behöver frälsning och utan Jesus. Om Jesus inte hade fötts, då skulle vi inte ha jul och då skulle vi inte ha frälsning heller. Ingen jul? Ja, utan Jesus så skulle det inte finnas någon jul, faktiskt. Han räddade oss. Ja, verkligen. Och vi kan läsa här i Johannes evangeliet i kapitel 3. Här i kapitel 3. I vers 17 ska vi leta efter det här. Och där står det. Det var inte för att döma världen som Gud sände sin son, utan för att världen ska räddas genom honom. Ser ni att det står i Bibeln? Att Gud sände sin son, att Jesus föddes här i världen för att han skulle rädda oss från all den ondska, för att rädda dig, precis, och rädda barnen där hemma. Och det är därför vi firar jul. Och det är jättebra och jättekul att pynta, eller hur? Och bygga de här pepparkakshus också. Det är jätteroligt. Vi ska bygga den efter programmet. Ja, och hoppas att ni där hemma kan också göra det. Men tänk på att vi firar Jesu födelse. Och Jesu födelse, det betyder frälsning. Och frälsningen, det är en idé. Det är en Guds idé. Det är inte någon annan som har hittat på frälsningen, utan det är bara Gud. Och det kommer bara genom Jesus. Och vi kan fortsätta pynta här nu när vi avslutar det här programmet. Men nästa vecka ska vi prata om varför vi behöver bli frälsta. För att det är viktigt att ni förstår först att frälsningen kommer bara från Jesus. Och det är också viktigt att vi förstår varför vi behöver bli frälsta. Var och en av oss. Så vi kan pynta här och göra klart inför nästa vecka. Mm. Och vi får tacka för oss den här gången och säga hej då till er. Hej då! Oh, oj! Jag glömde nästan. Adrian, det var bra att du kom ihåg just. Det. Kom ihåg att det finns en mail här där ni kan skicka in om ni vill be för någonting, om ni vill skicka hälsningar, ja. Om ni vill skriva någonting. Ja, jag glömde det också. Tur att du kom ihåg det, Adrian. Det är viktigt. Så ni har den där mejlet där nere och nu säger vi hej då och så nu. Ska vi pynta. Hej då! Hej då!